Hallå där, Berit heter jag. Det är äntligen någon som heter Berit. Ja, det, vet du vad? En sån här stund är inte en stund utan någon som ringer in som heter Berit. Hur var det? Jag vet inte hur gammal du är, ska jag inte fråga. Men Berit blev ju, det fick ju ett uppsving under så kallad nöjesmaskinen-tiden med, var det Sven Melander som spelade Steve Meloiden, va? Kommer du ihåg den, Berit? Jajamän. Du vet var vi är på väg någonstans. Ja. Hur lät nu den? Fredrik är oftast, är du kapabel att dra det skämtet eller ska vi överlämna det här till Fredrik som jag tror sitter på den? Åh, men säkert om ni börjar, för jag kommer ju ihåg. Jag tror att, vad ska man säga, andemeningen av skämtet var ju, och det här välte ju ett helt land. Det var ju mycket det var problem i Libanon just ja, då. Ja, det var ju mycket rörigt. Min tjej heter Berit, men jag kallar henne fru. Väldigt... Ja, det är viktigt att det är fru. För Beirut. Ja, kallar henne för Beirut för hon är helt bombad. Ja. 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 Ja, så var det. Men det ska vi släppa nu. Vi fick ju höra på jobbet ibland. Ja, det ser, men det var min första association till Berit. Du är med Sven Melander, ska man tro. Min kompis Jonas Örtqvist mamma heter Berit också. Men Berit, vad vill du prata med oss om? Jag hörde samtalet innan. Jag tänkte, har jag hamnat fel eller? För det var något helt annat. Ja, men det är det som är, det här är ett forum, ett helt nystartat forum. Mm. Där man kan ringa och prata om vad som helst. Högt i tak. Ja. Ös på. När jag såg det här i Aftonbladet att man kunde ringa då alla mot alla, så tänkte jag, nu äntligen får jag ur mig det här. Ja, för snart åker jag upp till Stockholm och stryker Olof Lund själv. Ja, det är intressant. Du refererar nu till, vi gör ju tv-program också som heter Alla mot alla, det är en frågesport där Olof Lund, sportjournalisten, har blivit lite av en institution. Han har varit med varje säsong och gått väldigt bra för honom. Ja. Och det som är grejen med Olof, ni som inte har tittat på programmet, är att han är väldigt naken i sättet att han är en dålig förlorare. Jag som är dålig förlorare själv har stor respekt för Olof och hans rätt att vara transparent i det här programmet, men jag förstår och jag vet via Olofs olika då, jag har sett hur det ser ut i hans DM-korg så att säga, det regnar ju in avsky där, och du är en av de här personerna kvällens första mordhot är också det jag fått här. Jag är definitivt det, är en av dem, om man kan vara. Tänk om du är en farlig människa, Berit, måtte nu inte det här hända på riktigt. Här sitter vi och skrattar bort det här. Nej, men är man så publik som han är, så kan man skärpa sig, även om man är dålig förlorare. För det är ett underhållningsprogram. Säg det till John McEnroe, så att säga. Ja, men han var lite yngre när han... Jag har vet, det är en väldigt valid point, som man säger. Det som är lite alarmerande med Olof, det är ju att han är ju närmare sig 60. Ja, men du, får jag fråga Berit så här. Du har ju förstås fantiserat om, utan att bli... Jag hoppas att Olof kan ta det här. Men du har ju förstås fantiserat om hur du skulle ta livet av honom. Hur tror du att du skulle vilja göra det? Nej, det har jag inte. Nej. Men jag önskade bara att någon kunde säga, och jag förstår inte hur ni två kan hålla er programmet med den attityden och den framtoningen han har. För han är som en trotsig femåring som inte tål något mot... Jag ska använda den här till stunden ändå, Berit. Var bor du någonstans förresten, kort? Var bor du någonstans? Utanför Göteborg, Kungsbacka. Kungsbacka, ja. Kronér med? Ja, det tror jag. Kronér har väl något hus där, tror jag. Jag tror det. Halvdyrt ställe, väl? Ja, ja. Men, jag ska säga om vi ska prata vem som har hus, så är det samma halva utanför. Och Lundqvist. Ja, Henke Lundqvist, ja. Han har köpt en hel stor del har han köpt för sina kaffepengar för honom. Så att säga. Jag ska bara säga att jag ska ägna den här stunden åt lite självreflektion också, för det som gör mig glad, Berit, är att det är Olof du hoppar på. Jag får väldigt mycket DM om att jag någonstans lockar fram det här och att jag är medskyldig på något sätt. Medberoende är du. Ja, men det verkar som att du tycker att jag är en väldigt charmig programledare. Jag tycker ni har väldigt långt till att, för det syns på er ibland att nej, nu tål vi inte mer, nu måste han ha helt en tillsägelse. Men det får han. Men jag måste också be en enda invändning. Hela Sverige kan inte vara Pelle Lernström heller. Det måste finnas liksom antitesen till perfektionen. Vem är din favorit tv-personlighet förutom Tarek Taylor eller vad han heter, som jag ser överallt? Jag gick idag på stan så tänkte jag, han gör reklam för olika produkter i varenda skyltfönster. Ja, men ibland brukar jag förstå det. Jag tänker, det här är ju, den här, jag förstår att den här människan slår ner som en bomb. Men Tarek är lite av en gåta. Vem är din stora favorit i tv? Det vet jag faktiskt inte. Det finns nog många. Vad ligger vi på listan, så att säga? Ja, om vi pratar Alla mot alla, så tycker jag det är ett väldigt bra program. Men jag tycker jag ska vilja jämföra. Gillar du oss mer än Per Lernström exempelvis? Det är nog som ni säger, Per Lernström är lite för PK. Så att då gillar jag nog det helt lite mer. För det är det som ni säger, det måste vara lite... Lite tryckigare. Jag ska säga här nu också att om du vill träffa Olof i egen hög person, så börjar vi spela in en ny
vända av Alla mot alla. Det gör vi väldigt snart. Precis. Men även i, vi spelar in i, liksom i vinter här då, eller i januari och februari och mars, så vi, vill du vill du komma på besök och träffa Olof? Och tårta Olof kanske? Ja, så kan vi verkligen arrangera det. Du kan skicka något slags DM till någon av oss på Instagram, exempelvis. Men det är bara i Stockholm det är inspelning, va? Ja, vi kan tyvärr, du får lugna dig med kraven. Vi kan liksom inte åka till Kungsbacka och spela in programmet. Berit, vi ska rusa vidare den här sändningen. Vi är jättetacksamma för att du hörde av dig och försök nu bearbeta det här enorma hatet du har. På något sätt måste vi, det är snart jul. Och du vet också ett tips, alla som gör såna här väldigt dåliga grejer i livet, polisen är väldigt snabb med att kolla senaste googlingarna. Ja. Så ta din mans dator när du ska googla. Ja, verkligen så. Tack Berit, ha det bra!